Det har varit en hård marknad den senaste tiden och indexet OMXSPI som står för alla noterade aktier på Stockholmsbörsen börjar sakta men säkert och dystert nog krypa till plus minus noll för året. Många stora och fina bolag har tappat stora delar av sina börsvärden och kvalitetsbolaget Nibe som gör värmepumpar har fått sett sitt börsvärde, Tappa en tredjedel på bara tre månaders tid. Jag som äger mycket aktier i handelssektorn har fått se ett bolag som TSM och ASML tappa 20% från sina toppar efter att relationen mellan Kina och USA blir allt mer kylig för varje dag som går. Eller så är det så enkelt att vi helt enkelt åkt på the Curse of Katie Woods. Det är nämligen så att Katie Woods började köpa TSM den 13 juni och spikade toppen exakt på dagen och sen dess har TSM aldrig sett de här nivåerna igen. Men det finns många andra anledningar som kan vara bakomliggande faktorn till att börsen har varit så svag den senaste tiden. Tittar vi till bredden i USA så har den egentligen aldrig varit bra under året, utan det är ett fåtal bolag som har drivit på uppsidan. I bilden här ser ni antal aktier som handlas ovanför MA200 sp 500 och den ligger just nu på 38%. Och vad säger det här oss? Jo, av de här 500 aktierna som är doterade i SP500 så är det tyvärr bara 38% av de här som handlas ovanför MA200. En svag bredd med andra ord. En annan anledning till att marknaden är så pass svag är givetvis att centralbankerna runt om i världen sitter och skruvar och skruvar och skruvar upp räntorna samtidigt som de ska minska sina balansräkningar. Det sätter stor press på ekonomin och likviditeten i marknaden. Eller så är anledningen någon av all piss i makro som har kommit in den senaste tiden. Man behöver inte leta långt för att hitta riktigt dålig makrodata där ute. Vilken anledning det än må vara så tror jag personligen att det är en kombination av all of the above. alltså en kombination av allting som vi har pratat om i den här videon och de här i kombination har lett till att dollarindexet DXY och den tioåriga räntan i USA spikar rakt uppåt och har gjort det under en lång tid. De här två tillgångarna tillsammans sätter en stor press på både börsen men också den reella ekonomin och det börjar se rätt skakigt ut där ute. I den här videon ska vi kika på de stora indexerna, de viktiga sektorerna och de ledande bolagen. Vart är de här på väg? Kan en botten vara nära? Kan det vara så att en studs ligger runt hörnet? Häng med! Visste du att du nu kan handla aktier direkt i TradingView via ESK och dollarkonto? Tack vare vår sponsor Robomarkets så kan du nu handla aktier direkt i graferna i TradingView. Robomarkets är först i Sverige med det här just för ISK-konton. Låt mig visa lite snabbt hur det går till när du handlar via Robomarkets i TradingView. Först klicka på tradingpanel. Scrolla sedan ner till Robomarkets. Klicka på anslut. Fyll dina inloggningsuppgifter och logga in. Voila! Nu är du inne och kan se dina konton Enklare än så här blir det inte. Vi är extremt taggade på att kunna handla med våra ISK konton direkt i TradingView och till ett lägre courtage. Om du skulle vilja komma igång och handla direkt i graferna i TradingView så kan du följa länken i min beskrivning. Där kan du skapa ett kostnadsfritt konto på Robomarkets. För att kunna handla via TradingView så behöver du inte heller ha någon betalversion av TradingView utan det funkar med gratisversionen. Vi tackar Robomarkets för det här samarbetet. Nu ska vi kika på vad som händer i marknaden. Och vi börjar med våra usual suspects. Det är DXY, dollarindexet och tioåriga räntan i USA som har satt mycket press på börserna den senaste tiden. Och det går inte att säga något annat än om att det har varit en stark upptrend. Kollar vi dollarindex från topp till botten, upp 7% här från juli till september och har ju också tagit ut flera motstånd på vägen. Just nu idag och igår då, så har den börjat vända neråt. Det är alltså jag spelar in på fredag. Jag har börjat vända neråt och tagit sig ner här. Det jag vill se om man vill vara lite bullish till börs så är ju att man inte studsar vid den här nivån utan att det fortsätter ner hela vägen till nästa nivå som blir runt 104,4. Det är det jag siktar på här då. Men än så länge är det en upptrend och det går väl inte att säga någonting annat. Det börjar bli överköpt. Men ni vet att saker som är överköpta kan hålla sig där väldigt länge. Tar vi oss vidare till kompanjonen tioåriga räntan så, så är det väl den framförallt som sätter mycket press på, på bolag, på ekonomin i sin helhet och också får man ju se som den riskfria räntan och det påverkar ju värderingarna på börserna. Så kommer räntan upp måste värderingarna komma ner. Samma sak här, en stark upptrend upp från 3,3% till 4,5% just nu och har fallit tillbaka lite grann här och under torsdagen och nu under fredagen. Den har en ganska bra bit kvar till nästa stödnivå och bara för att den tar sig ner till nästa stödnivå så bör man inte hurra för det. Det är en bulltrend här just nu i tioåringen. Min förhoppning är ju givetvis att vi kan börja se en räntetopp här i krokarna. Inflationen börjar komma neråt och Feds har antagligen höjt färdigt, kanske någon mer höjning som ligger runt bordet då. Men det borde kunna få ner tioåriga räntan på sikt. Vi får se. Man vågar inte ropa efter en räntetopp det kommer man få länge ifall man har fel i den. Prediction. Trenden är uppåt. Jag tittar mot 4,3 som nästa nivå på nedsidan. Vi går nu över till vårt kära SP500 och här har jag chattat ganska mycket på hemsidan om en equal move. Och vad betyder det? Jo, att på börsen så hittar vi ofta mönster och de här mönstren tenderar att upprepa sig. Kollar vi då en equal move den här rörelsen, man mäter alltså tidigare nedgången och placerar den på den nuvarande nedgången så ser vi att den vänder ju mer eller mindre exakt på Equal Move här och tar vi oss tillbaka i tiden lite grann så kan vi kika till exempel på den här rörelsen så kopierar vi den och så ser vi att den rörelsen var mer eller mindre exakt lika lång som rörelsen därefter. Och samma sak kan vi kika på uppsidan. Då. Bara för att visa hur att jag använder det. Det är inte alltid som det spelar ut såklart. Det var den här jag skulle mäta. Då från lowen så upp då. Mer eller mindre exakt. Det är inte alltid som det spelar ut. Det finns inga indikatorer, det finns inga mönster där där som är 100% på börsen. Men jag brukar använda mig av för att hitta nivåer och som jag tycker är intressanta. Så just nu befinner sig sp 500 mellan ett större stöd, gröna zonen här och ett större motstånd. Motståndet ligger på 43.30 upp till 43.50 skulle jag säga. Det beror på lite hur man drar dem. Men det jag väntar mig nu är i alla fall ett test underifrån. Sen får vi se vad som händer här. Jag försöker inte predikta vart börsen ska i det långa perspektivet. Skulle jag sätta mig och börja rita grafer som ser ut så här. Jag tror att SPS ska gå så här och rita flera år framåt. Då får ni sluta följa mig på kanalen för jag anser att ingen kan göra det och ingen kan göra det effektivt. Även om det är populär sport på Twitter att göra tydligen. Så jag försöker undvika det här, utan jag kollar dag till dag, vecka till vecka och den zonen som vi ser troligt att vi testar är då den här 4350. Vad som händer där återstår att se. Fejlar den så räknar jag med att vi ska ner till nästa då stödnivå här runt 4200. Vi jobbar med sannolikheter och vi jobbar inte med att försöka förutse vart marknaden ska på längre sikt. Ja, vi tar oss in på själva OMXS30 eh, som ser, det har varit svagt i Sverige länge nu, men vi har en större motståndszon här på 2210 ner till 2190 egentligen och där uppe har vi varit många gånger nu under september som ni ser och det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gånger som vi varit där uppe och försökt. Jag tror att princip kommer att röra sig lite igen. Eh, samma sak här, att vi kommer att röra oss hit till eh, motståndet för att testa av det. Sen får vi se vad som gäller och bryter vi upp. Ja, jättekul. Då har vi nästa nivå upp mot 2280. om OMXS30 här, ja, då lär vi fortsätta ner hela vägen ner mot 2060 till 2040 som jag anser var nästa större stöd. Så ni ser, det står ju verkligen och hänger här när vi tittar på både dollarindex, eh, SP500 och OMXS30. Jag tänker att vi ska hoppa in på några grejer som har varit ledande under året. Den ledande sektorn, den sektor som gått allra starkast är halvledarsektorn. Har ni hört mycket om halvledare på den här kanalen kanske exakt samma sak där ser ni hörni. Equal move. Väldigt användbart faktiskt. Rörelsen tog stopp exakt där på equal move och har nu faktiskt tagit sig upp här ovanför vad jag anser våra motstånden vi under då och stöd numera. Upp 1 till och med här i premarket Så Så länge ovanför den här så ser jag det väl som troligt att vi skulle kunna fortsätta upp i den här rangen. Och då har vi egentligen två motstånd här uppe. Ett mot 155 och eh, Ja, skulle den fejla här igen då så ser jag inte mycket hopp för halvledarsektorn i korta utan då är det ner hit. Men det är i så fall om den stänger under och ger nya lås då som jag tittar på det. Här. Inte annars. Den här går ju att handla också på Avanza om man skulle vilja göra det. Här, jag har den i mitt pensionsspar bland annat. OneX Semiconductors heter den här ETFen. Man får bred spridning mot halvledarsektorn. Något annat som har varit ledande är ju FANG. Det står ju då för Facebook, Amazon Apple, Netflix och Google. är Helt enkelt big tech borta i USA. Och ser ni något intressant här? Någonting som vi har tittat på mycket i videon. Kanske att vi har ännu en equal wov. Vi ritar sträcket. vi mäter hur lång förra nedgången var och vi mäter den här. Ser ni? Det är fan på håret alltså. så. Vi har en equal move här. Och det vi tittar, det jag tittar efter just nu. Alla har ju olika strategier. Va? Det är helt enkelt att om vi bryter den här lowen så har vi inte mycket stödnivåer förrän 4300 de här gamla topparna och gamla bottnarna. Så det står verkligen och väger återigen. Det är här det ska studsa annars så har vi vad då om du skulle bryta ner det? Då har vi en 10% till i de stora techbolagen borta i USA och det vet vi ju. translerar ju inte till någon bull på börsen direkt om Apple och de ska ner vidare. På tal om saker som gått bra, på tal om halvledare och på tal om big tech så måste vi snacka om Nvidia som är den absolut starkaste aktien där borta i USA bland de stora bolagen. Från botten här när Katie Woods sålde ut sig så har den gjort procent upp och lever ju livet här i AI gåsen. Vi har inte så jäkla mycket att säga. Vi har botten här runt 402 dollar. Man kan börja ana en liten större head and shoulder formation. Det är sällan en bullish formation om den skulle göra någonting sånt här i framtiden. Det var lite så toppen sattes här borta också faktiskt under, under 2022, även om den kanske inte var lika tydlig. Men du vet, skuldra, huvud, skuldra och sen var det utfärdsåkning för Nvidia. Men så länge den är ovanför 402 så tycker jag ändå att det ser positivt ut. Jag vet inte hur mycket uppsida man kan vänta sig i Nvidia faktiskt, men en avkylning att den står och studsar här är ju fullt möjligt för aktien bryter det ner och så ser det ganska snabbt rätt mörkt ut och jag tycker väl inte vi har några tydliga stöd egentligen förrän den här nivån runt 290 och det skulle ju vara ett jäkla brant fall återigen då skulle det ske så ser det ju inte jättekul ut för börserna. Jag hoppas ju och tror på att det inte är så det kommer att se ut helt enkelt. Tesla en annan favorit hos många jag har ju tagit stopp på den här fallande trendlinjen många gånger nu och de som inte gillar TA kanske ska titta på några sådana här grafer där priset faktiskt rör sig på, på samma nivåer och får kraftiga reaktioner. Men det är väl framförallt den jag tittar på här i Tesla. Jag har kommit ner till stödnivå här eh, runt 240 dollar. Trenden är uppåt, den ger högre bottnar, högre toppar i det väldigt korta perspektivet här så har vi faktiskt gjort en lägre topp. Och samma sak här. Jag kollar på många equal moves då så skulle det kunna vara ett möjligt scenario i Tesla, även om jag tror faktiskt, jag tycker den ser rätt stark ut. Så scenariot är ner mot 200 här för en equal move och H-scenariot är helt enkelt att vi ska breaka upp ovanför 280. Vi får se vilken nivå som kommer först. Och Apple, den största av dem alla. Och återigen, vi har en equal move här. Vi har mätt den här rörelsen. Vi kan göra den lite längre så där till och med så drar vi om det här strecket så att vi får mer exakt och ja, stämde in rätt bra där, men den står fortfarande under motståndszonen. Så precis som index så förväntar jag mig ett test här upp och här kommer att avgöras. Bryter den upp så räknar jag med att den kan gå vidare mot 180 188 dollar. Fejlar den istället hörrni så är det återigen väntas ganska mycket nedsida då och vi vet ju om Apple skulle gå ner var då. 10 procent så är inte det jättetrevligt för de större indexerna. Nu ska man inte jinxa någonting kanske, men jag tror kanske inte att det behöver bli så mycket värre än så här. Och anledningen till det är om vi tar oss in och kollar på säsongsmönstret för SP500 så är vi på väldigt intressanta tider just nu. Först ska jag säga det, säsongsmönstret har stämt otroligt bra i år. har satt eh, enligt säsongsmönstret, topparna har suttit enligt säsongsmönstret. Och Det vi går in i nu är oktober där vi har en botten från mitten av september som ni ser här. Om vi tar upp SP igen då så ja, gjorde man det ju rätt bra om man klev av i mitten av september enligt säsongsmönstret här. Då. Ni ser den toppar där på 4510 och sen hela vägen ner till 4236. Och det ska ju bottna här i början på oktober. Sen oktober är oktober en månad med mycket volatilitet på marknaden så det kan man ha med sig i bakhuvudet. Men i alla fall där i krokarna som vi ska bottna dem och kollar vi på kalendern så är det ju nästa vecka som vi kliver in i oktober och därför har jag lite hoppet om att säsongsmönstret som har stämt bra under året kommer att fortsätta stämma bra framöver får vi ju tro på. Det är inte alltid va? man brukar säga att eh, historien behöver inte upprepa sig, men ofta så rimmar den låter bättre om man säger på engelska helt klart. Sist men inte minst så tar vi ASML. Den är nog faktiskt minst just nu av grejerna vi tittat på här. Ja, det är den. Så sist och minst då. Men det är ett av mina största innehav då i min långsiktiga portfölj. Jag har fått mycket frågor om den på Instagram och på hemsidan och sånt. Jag har ju köpt lite dippar som ni kan misstänka här under senaste veckan. Vill man följa alla köp och sälj så kan man göra det på fredrik.ochtobbe.se. Använd koden Testa20 för 20% off i kassan. Ja, som ni ser här, ni har lärt er vid det här laget rött motstånd, grönt stöd. Var nere och känn det här nedanför. Bröt upp nu faktiskt idag. Vi får se hur vi stänger igen för veckan, men än så länge håller ASML på att bygga ett väldigt fint veckokanal. Jag tycker att ASML är på köpvärda nivåer rent tekniskt och jag tycker också att den är där på sett till värderingen. Ingen rekommendation. Vi gör egen analys. Men ja, så länge den håller sig här ovanför 5,55 kan vi väl säga så tror jag ändå att vi kommer kunna göra ett test högt upp här mot 630, vilket är en ganska stor rörelse, där det är en 12%. Återigen, failar och vi bryter nya lows så väntar 500 nivån, vilket är en 6% ner för ASML och när den har brutit bottnarna. Så en 10% ungefär från nuvarande nivå. Det är så det ser ut läget just nu. Det är rätt stökigt och mycket som står och väger precis då om det ska bryta mer eller om det är över den här lilla rekylen som vi har varit i just nu. Jag vill som alltid poängtera att det jag säger och det jag gör ska inte ses som några rekommendationer. All handel på marknaden innebär risk. Gör alltid en egen analys. Det var allt jag hade. Se till att följa kanalen, gilla och kommentera. Och glöm inte bort att skapa ett konto på Robomarkets om du också vill handla aktier direkt i TradingView till ett billigt courtage. Ha det bra allihopa. Ciao!